Hej hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Jajamän. Okej, då tar vi lite nya tag här. En ny bil, ett nytt fordon. Och vi är... Nu ska vi se här, var är vi? Vi är... i Alaska. Jag tänkte att vi skulle... Ja, som ni såg här... kartan är inte utforskad än, så jag tänkte att vi skulle i detta avsnitt bara cruisa omkring och se vad vi hittar. Jag tänkte att det kan vara på sin plats. Får se här också om det går att nu tittar jag på inspelningsprogrammet igen, fan, om det går att ta sig runt här. För läget är så då att vi... Ja, det är halt. Och vi har inte... Ja, kolla här. Det bara glider. Jävlar. Jag säger då det. Oh. Men ja, vi ska till... Jag har i alla fall märkt ut som ni ser här på... Vi har en waypoint här. Och så vi ska ta ett torn. Det är väl det som... Så det är bra om vi har lite all-wheel drive på också. Vi ska ta torn på... Första tornet på kartan. Och... Ja, vi följer väl floden. Eller vad är det egentligen? Det kanske inte är någon flod egentligen. Jävlar vad den här tog sig fram då. Jag säger då det. Kanske inte ska säga för mycket. Nu börjar det ljusna. Behöver vi inte... Jo, vi kan ha lite lampor på ändå. Difflock är always på. Nu vet jag inte riktigt. Nu har jag tappat orienteringen. Vänta, där ner till vänster. Kan man... Så. Var är vi nu då? Nej, kör inte fast i snöjäveln nu. Ja, det här var ju dumt. Det var dumt, det var dumt, det var dumt. Nu. Nu så. Tydligen så trivs han bättre i leraren här. Tjej, snö är ju... Gas, står det där? Då har vi en mack här då. Antagligen. Var är vi nu då? Fan, vi har ju kört förbi tornet. Det är ju väldigt... Hur mycket soppa har vi? Ja, vi har ju så det räcker. Ja, vi ska in här. Vänster. In på den fina villagatan, eller inte alls. Men sväng då! Är det här tornet? Nej, var det tornet? Jaha, där! Haha, jag såg inte. Då har vi tornet här. Första tornet i Alaska. Wow! Yes! Då kan vi ta och titta på kartan här. Ja, wow! Då har vi faktiskt... Ett torn till här. Undrar om vi kan ta det direkt. Det är inte så jävla långt ser det ut som. Eller? Jag vet inte. Ja, vi kör. Nu var det fan i garaget. Där är garaget.
Hur körde vi nu då? Ja, skitsamma. Vi ska hit i alla fall, eller? Jo, vi kör hit. Eller vi kanske får staka ut vägen först. Vi kom ju härifrån. Jack. Dit ska... Men... Vi ska... Hit. Hit. Dit ska vi. Så, nu har vi stakat ut vägen. Eller ska vi över här och hitta någonting mer? Vägen kommer ju fram hit. Vi kunde ju bara kört så där. I och för sig, det är ju jävligt lätt att veta. Nej, vet ni vad vi gör? Vi skiter i tornet, vi tar den här. Stuck in the mountains. Vi åker hit istället. Så. Då ska vi hit. Så. Sen. Eller går du köra över här? Ja, det kanske är enklare att köra över här. Dit först. Nej. Om vi kommer runt här utan att köra i... Vi behöver inte köra bil i drickat. Nej, precis. Oh. Vi kör över... Som normalt folk. Fan då. Nej, det här var inget bra. Men... Eller jo, nu kom vi fram faktiskt. Ja. Stå. Och nu... Oh, nu ska vi nog hit, tror jag. Jag måste kolla på kartan igen. Jo, oh, det ska vi. Vi ska hit. Men snälla, kan jag få... Så. Sen så. Och där. Och då kan vi faktiskt tunka upp bilen också. Jag skulle behöva en bil med kedjor, eftersom det är jävligt halt. Det kanske är den som vi kan dra upp då. Det vet inte vi, men vi kör upp och kollar. Vi ska tydligen in här. Tydligen. Och sen så... Fan. Men. Det här var ju mindre lyckat. Vi har ju lite längre vinsch. Så vi kommer ju... Det är lite lättare. Nu då. Men... Han bara käkar sig neråt. Når vi ända fram dit? Ja, det gör vi. Gud vad bra. Då kör vi. Jag vågar inte köra ut där i snön alltså. Och sen så gör vi gör en bad turn helt enkelt. Nej men släpp. Kan man ta tag i röva istället då?
Så då. Det gick mycket bättre. Nu så. Nu är vi på vägen i alla fall. Fan vad den här bilen ser ut. Vi kanske skulle haft den här röda jeepen. Jag vet inte fan, sålde jag den eller jag vet inte fan var den tog vägen. Här är macken i alla fall, då kan vi ju tanka. Eller refuel. Då. Och sen så kan vi ju tonka upp den. Ja. Så, då har vi tankat upp dunkarna på taket också. And here we go around the mountains, here we go. Va? Vad fan var det för jävla tuta? Nu måste vi kolla på kartan här igen. Jävlar. Det är ju bara vatten här. Water over road. Ja, vi har ju... Fan, ja, vi har ju... Vad heter det? Snorkel har vi. Så då kan vi ju i alla fall ta oss... fram. Fan, det här går ju skitbra. Jävlar vad den här tar sig fram. Vad törstig jag blev. Det ser så klart ut det här vattnet. Kör vi fel? Nej, vi ska köra. Vi ska hit. Då är vi nästan framme. Då är då frågan om vi ska var vi ska någonstans. Ja, men dumt. Otroligt dumt. Var är den? Hur tar vi oss dit ens? Det är ju uppe på berget och där finns ju ingen polis. Ursäkta om jag flackar runt med kartan här. Nej, det är ju upp dit. Vi får åka så här. Ja, precis. Precis. Ja, det är ju bara att... haka tag så där och börja klättra. Så där. Ska vi se hur långt vi kan ta oss utan att köra fast för mycket. Nej, men så där. Det här går ju som på räls, så att säga. Vi vält inte nu då. Ja, han är stark, så jävla stark. Men någonstans måste han ju få lite hjälp. Där. Nu.
Det här ska bli intressant att se vad det är för bil här. Eller vad bil, vad det är för fordon. Det är ju den. Nu ska vi se här. Jaha. A good science is one of the things about this. Okay. Och sen kanske då. Nu fuel up. Nu så. Och sen change truck. Då change truck. Det gick inte. Okej, var ska du någonstans då, lilla vän? Hit ska du. Det är ju inte så långt, kan jag tycka. Men vi har i alla fall öppnat lite. Det här var inte, kanske inte hände så mycket i det här avsnittet. Eller så gör vi så här. Jag klippar ihop lite mer av det här, för så här kan vi inte ha det. Nästa mission, det är att ta oss dit till det andra utkikstornet. Det är ju ändå lite skare, så någonting ska vi kunna åstadkomma med den här. Eller så tar vi ett tag där nu, jävlar. Ska vägen är ju här nere för fan. Oj. Nu jävlar är vi på G igen. Ja, det är lite segt alltså, men det går. Jävlar, här var det ju bridge repair. Vad behöver vi här då? Metal beams behöver vi. Och det finns där, men vi har inte ens hittat factoryt än. Ja, vi har i alla fall aktiverat missionet, men vi har ett annat mål i sikte. Åh! Jävlar vad det är halt. Så. Och vi ska in dit. Jävlar. Jag undrar om vi kanske ska. Ja, vi får i nästa avsnitt får vi nästan ta och plocka in en lastbil här alltså. Det är vi nästan framme. Hoppas vi kommer upp här nu då. Det är inte så mycket träd att ta tag i här. Jo då. Här kommer vi ju fram. Tror jag.
Nej, det gick fan inte. Och där då? Nej. Nu blir jag lite stressad här. Ska vi fastna här i bergen nu, eller? Det är ju så lite kvar. Kom igen nu då. Nej, men det där, nu jävlar. Äntligen. Tada! Yeah! Åh, där var en liten by där uppe. Vad mysigt. Då har vi... Fan, vi har inte låst upp, men vi har... Ja, vi har bara två torn kvar. Vad är det här då? Där är en upgrade. Och där är en... bil. Var är vi? Vi är ju fan här. Ska vi ta den här också då och försöka? Undrar om vi kanske kan ta oss dit. Om vi kör så istället. Vi kör upp här. Och sen ut här. Ja. Högst oklart. Lite äventyr måste det ändå kunna bli här på kanalen. Ja, det är ju bara att testa. Kom igen nu då. Där. Show trucklist. Caterpillar. Den har vi inte ens. Då är ju frågan. Vi ska ju hit. Det är fel väg. Vi måste vända om här på något vackert sätt. Undrar om vi kan köra i drickat här. Högst oklart. Vi har ju faktiskt snorkel. Och vi har en lång vinsch. Nej, det går inte. Vi måste ju ha en bättre. Det där kommer nog inte gå. Vad pessimistisk du är, Toppa. Ja, men det känns väldigt blött just nu. Vält inte. Vält inte. Vi ska rakt över här bara. Går det här någon bra, tror jag? Nej, det går inte bra. Vi får köra runt. Det var lite hög kant där. Här är den. Någonstans. Vad gör du där inne, lille vän? Det här var inte riktigt vad jag hade väntat mig, men jag tycker vi gör så här. Vi tackar för idag. Och hoppas ni tyckte det var kul. Glöm inte att tumma upp den här videon och lämna en liten kommentar och tala om vad ni tycker helt enkelt. Och ni är helt underbara precis som ni är. Så ses vi i
en annan video helt enkelt. Ha det så bra. Puss och kram. Hej.